Hej, idag är det korridormagien nummer 7 tror jag. Och idag har jag med mynt här som ni ser. Det är inte kort idag utan det är såna här svenska enkronor. Så det funkar lika bra som mynt. Nästan. Så tanken med det här tricket är att man kan täcka mynten så här. Ja, ingenting händer. Där händer någonting. Ser ni? Pass på här, det här går riktigt snabbt. Otroligt, Johan. Tack, Daniel!